vald. Punkt 4. Ansökan om ledighet. Paula Bjerler, Sverigedemokraterna, har lämnat in en ledighetsansökan för tiden från och med den 29 februari till och med den 31 mars 2020. Ansökan ska enligt 5 kapitlet 4 paragrafen andra stycket i riksdagsordningen prövas av kammaren. Enligt praxis tillåts endast ledighet för uppdrag som statssekreterare, sjuk- och föräldraledighet samt ledighet för internationella uppdrag. Paula Bjerlers ansökan grundar sig på andra skäl. Efter att ha samrått med gruppledarna föreslår talmannen att ansökan avslås. Paula Bjerler har begärt ordet i denna fråga. Varsågod. Tack, fru talman, för ordet i detta något oortodoxa ärende. Jag har full förståelse för att praxis utvecklas över tid som en lagstiftning är gällande. Jag har roat mig med att läsa förarbetena till den första riksdagsordningen och de första diskussionerna som hade kring att vi skulle ha möjlighet att ta in ersättare i riksdagen. Och där var det tydligt, det står, citat, föreligger laga för fall bör givetvis ansökan beviljas. För övriga fall bör liksom för närvarande en liberal praxis tillämpas. Ledamot bör kunna beviljas ledighet för enskilda angelägenheter såsom familjeangelägenheter, sköten av egen tjänst eller eget företag, affärsresa med mera. Synen på hur det ska vara att vara riksdagsledamot och hur vi bäst representerar landet har förväxlats genom åren. Så är givetvis fallet. För egen del så är jag övertygad om att mitt arbete som riksdagsledamot inte försämras utan tvärtom förbättras av att jag får möjlighet att också vara den person jag är. Jag har arbetat i det här huset i snart 9 år. Jag har genom åren sett många kollegor och riksdagsledamöter och andra som jobbar inom den här branschen få sina liv mer eller mindre förstörda av att arbetet kräver att man hela tiden ska vara på plats. Jag vill inte vara en sådan riksdagsledamot. Jag kommer från ett familjevänligt parti och för mig är det en självklarhet att när jag gifter mig, vilket är anledningen till att jag har ansökt om ledighet, så är det också en tid då jag och min nya make ska få ägna åt att lära känna varandra. För att jag också som riksdagsledamot så småningom ska kunna göra det med full energi och på bästa sätt. Det är därför jag har begärt om ledighet i en månads tid så att jag till fullt ut kan fokusera på det läge jag går in i där, samtidigt som riksdagens arbete inte blir lidande. Jag vet att det finns olika viljor, jag vet att det finns de som tycker att man ska vara här hela tiden. Men för mitt samvete skull så skulle jag inte kunna vara frånvarande utan att ha gjort allt jag kan för att försöka få in en ersättare på plats. Just för att riksdagens arbete inte ska bli lidande av att jag under en period kommer ofrånkomligen vara frånvarande och inte kunna fokusera på annat. Jag kommer vara otillgänglig. Och det är mot bakgrund av detta som jag önskar att kammaren slutligen tar ställning i frågan. Tack så mycket för det. Inga andra ledamöter har begärt ordet. Är överläggningen här därmed avslutad? Svaret är ja. Och beslut om ledighetsansökan kommer att fattas vid voteringen klockan 16.00 i eftermiddag. Dagens föredragningslista behandlade. Kammaren övergår till anmälan och dokument med mera som har inkommit. Jag får anmäla att en interpellation och 4 frågor framställt samt att svar på 14 skriftliga frågor har inkommit. Beslutar kammaren att avsluta sitt sammanträde? Svaret är ja.